Ha en pinne. Ja, det får du bra. Varsågod. En gurka! Vad var det för någonting då, mamma? Är det här något nytt det här? Ja, visa upp det. Va? Visa upp det. Visa upp det. Sticks. Var det gott, Flower? Ja, det är otroligt gott det där. Det är bara kött. Det är rent kött det här. Jag kan tänka mig en till, så Flower. Med oxkött. 95% kött är det. Ska hon få en till? Nej, det räcker med en. Nu är det slut.